Ja, hej och välkomna till del 3 i Sutans travskola här då, som är tänkt för alla er som vill, också vill bli beroende av trav. Idag ska vi prata om, vi ska fortsätta med de här travtermerna då som är lite obegripliga. Till exempel att hästen ser bra ut i lugna bakvarv, säger man ibland. Och då, vad betyder det då? Jo, det är så här, före varje lopp så hänger man upp hästarna på långa pinnar, ungefär som man hänger upp en gris som man ska helsteka då, över en eld till exempel. Det är kanske svårt att förstå, jag kan visa istället då. Så här då, hänger man alltså upp hästen i benen då, i mitt fall armarna, men hästen har inga armar, utan man hänger så här, så den hänger liksom i luften så här, så. Och sen så tittar man på hästen då bakifrån, jag ska visa. Så här då kan det se ut bakifrån på hästen när den hänger, och sen vevar någon på den här pinnen då, och hästen, och då kommer hästen att rotera liksom. Jag vet inte om det syns, om jag liksom roterar runt så här med pinnen då kvar mellan benen. Alltså ni förstår säkert poängen då, även om jag inte visar så bra kanske just nu. Och då, när man ser här bakifrån då, då ser man ju liksom hur hästens bak roterar runt. Och det kan man se då, man är liksom van om det här ser bra ut, om det kanske bakvarven ser bra eller dåligt ut. För att baken ska liksom vara fast, det ska vara muskulös och sådär. Baken är väldigt viktig för att det ska gå fort när man travar, va? Så att, och då kan man se att alltså, de som kan det här ser, om den här hästen ser bra ut i de här lugna bakvarven då man vevar väldigt lugnt. Sen kan man titta framifrån också och veva väldigt fort, det brukar man göra ibland. Och då flyger hästen av, va? För att det går så fort att centrifugalkraften, så flyger hästen av och liksom faller ner. Och det kallas för att, och ser det bra ut, då brukar man säga att hästen ser bra ut i snabba framfall. Ja, sen pratar man en del om fiduser också. Vad är en fidus för något? Och fidus kommer från det latinet, det latinska ordet fidus som betyder hund. Och det är alltså hästar som bjäbbar och vuffar och skäller istället för att gnägga. Och de kallas alltså för fiduser, så då vet ni det. Och sen, jag vet inte om jag har ställt den frågan förut, men är det någon som har någon idé om varför min ena näsborre är större än den andra?